I den här uppgiften så ska jag förklara hur jag kan ta reda på linjens lutning om jag har grafen. Och då är det så här, linjens lutning, det är mitt k-värde och det är detsamma som förändring i y-led dividerat med förändring i x-led. Och det jag gör då det är att jag försöker lokalisera två stycken punkter så där den här linjen går genom ett sånt här kors. Så att jag enkelt kan mäta och läsa av vilket värde. Säg att jag använder mig av den punkten och sen att jag använder mig av den punkten. Jag tar två stycken punkter och så ser jag hur stor är skillnaden i y-led och hur stor är skillnaden i x-led. Så hur mycket har x varierat när jag går därifrån till dit? Och mycket har y varierat och förändrats när jag gått därifrån till dit. Så det jag gör då är att jag tittar på det här avståndet. Som då är mitt delta x. Och så tittar jag på det där avståndet som finns här. Som då är delta y. Och så sen tar och tittar på hur stor är den skillnaden dividerat med skillnaden i x-led. Och då har jag fått min lutning. I B då, hur kan jag ta reda på linjens lutning om jag har linjens ekvation? Och då är det så att värdet före x-termen, det här är min lutning. Eftersom alla räta linjer, de är skrivna på formen y, är lika med kx plus m. Det där är ju min lutning då. Så genom att titta på vilken siffra står före x-värdet så får jag veta lutningen. Om jag har en värdetabell, då måste jag ta fram det här sambandet igen som säger det att k-värdet, lutningen, är detsamma som förändring i y-led dividerat med förändring i x-led. Och då tar jag två stycken värden här i y-led och ser hur mycket har y-et förändrats. Och här är det från 5 till 9, alltså förändringen är 4. Och här är förändringen från 1 till 3, så förändringen är 2. 4 dividerat med 2 är 2. Så kan jag tala om räta eller lutningen på den räta linjen, antingen grafiskt eller genom ett algebraiskt uttryck eller från en värdetabell.